Nu tänker jag så. Tomater. Det är nu mitten på mars och ibland, någon gång har jag sått mina tomater i början på mars för att jag är så ivrig och det är så jobbigt att vänta. Men det är ju så att när man gör det på våra breddgrader så då har man en djungel av tomater inne i vardagsrummet där jag alltså har min förodling. Då har man en djungel i vardagsrummet i maj och här är det inte alls säkert att man kan få ut sina plantor i växthuset innan juni. Vår generellt eller så här i medeltal sista frost är 10/6. Så det är ju ganska sent. Och då vill jag gärna nog ha ut mina plantor i växthuset senast. Eller före det. Men då är jag ju tvungen att ha lite koll och vid behov ha någon värmare i växthuset. Därför att jag vill inte att mina plantor fryser ihjäl. Så nu sätter jag lite såjord i det här pluggbrättet. Och sen trycker jag ner det lite så att jag får in lite mer jord så det inte blir alldeles för löst. För vissa är ju fulla och andra är inte fulla. Det här är ett QP60 brötte så jag har 60 pluggar här. Jag kommer inte att så 60 tomatplantor för jag har bara ett växthus på 12 kvadratmeter. För jag ska också ha en paprika och chili där. Så här många tomater får inte plats men jag brukar ha cirka 20 tomatplantor. Men någon av dem tar jag också till stugan och sen har jag också haft en del utomhus. Nu tror jag inte att jag kommer att ha tomatplantor utomhus för att det blir så mycket bättre när jag har dem i växthuset. Utomhus hinner jag inte få just några tomater alls. Och det beror ju på att vi har ett ganska svalt klimat. Vi har ett svalt klimat och ganska kort odlingsperiod. Som sagt, vår sista frost ligger i medeltal kring 10 juni. Och vår första på hösten ligger i medeltal kring 10 september. Så vi har bara 3 månader frostfritt i medeltal. Vissa år är det ju mycket längre. Och vissa hemska år är det kortare. Då är det kort. Då är det verkligen alldeles för kort enligt min mening. Ja, ibland önskar man att, eller tänker man att kanske det skulle vara trevligt att bo lite längre söderut. Ja, det kan ju hända att det skulle vara det. Men samtidigt så trivs jag väldigt bra här. Det finns lite såna här grova bitar i den här såjorden. Men i pluggbrätten är det inte så farligt. När man gör soilblocks då är det lite värre. Då behöver man se till att inte ha något sånt i myllan innan man börjar på att göra sina soilblocks. För då blir det krångligt. Näitä tällaisia muovisia lappuja, millä voi merkitä taimet. Niitähän kyllä saa aika edullisesti myös kaupoista. Mutta mä oon yleensä leikannut tämmöisistä jogurttipurkeista, kun meillä kerran syödään jogurttia, niin saa tämmöiset muoviset jogurttipurkit. Tuon reunan mä tykkään leikata pois, koska se on niin hankala. Mutta näistä saa tosi kätevästi, kun sitten tussilla kirjoittaa tähän, että mitäs meillä tässä onkaan. Ja mä tuun näihin kirjoittamaan. Mä laitan nyt 7 erilaista tomaattia. Ja mä kirjoitan näihin lappuihin niiden nimet. Ja näitä voi siis käyttää myös uudestaan.
Här har jag alla mina tomater som jag tänker så i år. Den här hade jag förra året, Black Prince, och jag tyckte det var jättefin. Fin, stora tomater, hög sort. De här är såna här körsbärstomater. De var ganska okej. Jag hade först tänkt att jag kanske inte såg dem på nytt. Men ja, barnen tyckte om körsbärstomater. Tigerella, alltid snygg. Roma, en favorit som jag gärna gör tomatsås på. Amateur, jättemysig liten sort. Såna där typiska butikstomater som, som växer bra. Den blir inte hög. Den här är ny för mig. Ser så häftig ut. Den vill jag testa bara. Det här är egna fröer som jag har tagit från min kusins planta en gång. Och jag kallar dem Toms random tomater för jag vet inte vad det är för sort. Men det var min kusin Tom som hade dem. Så att dem ska jag så igen. Därför att de är super fina. Näin. Mä teen yleensä näin, että mä laitan laput paikoilleen ensin ja sen jälkeen vasta siemenet niin tulee oikeisiin kohtiin. Nyt mä en ollut ihan ajatellut laittaa näin paljon näitä, mutta laitetaan nyt 3 jokaista, koska tomaattejahan on tosi helppo sitten kasvattaa lisää pistokkaista. Jotenkas ei muuta kuin pistokkaat sitten kehiin, jos tarvitaan lisää jotakin näistä. Och ja, så magiskt har jag fröer i alla mina små hål där. Jag valde att sätta två per plugg nu helt enkelt för att de flesta av mina fröer är lite gamla. Och då vill jag få åtminstone en planta. Förutom då den här ananas som är nya fröer. Där satte jag bara ett frö per plugg. För att jag litar på att de ska komma upp. Och sen när det blir 2 plantor så kan jag plocka bort den ena. Helt enkelt. Mulla oli tässä aika kosteeta tää multa jo, mutta mä tykkään kostuttaa vähän pintaa kuitenkin, että se pysyy hyvin alhaalla tossa. Vielä yksi tällainen viimeinen vinkki multa. Mulla on aina ongelmia harsosääskien kanssa. Ja jotta ne ei heti pääsisi tänne mun kylvöön tekemään tuhojaan, niin minä vedän aina joku muovin päälle. Se voi olla, jos se on pieni ruukku, niin muovipussi. Taikka sitten joskus mulla on tommosia pieniä vanhoja lasihyllyjä, niin niitäkin voin käyttää. Mutta tämmönen muovikelmuhan on tosi kätevä, kun sen saa vedettyä melkein minkä tahansa päälle. Tää pitäisi tietysti ottaa pois, kun nämä siemenet on itäneet. Och här är mina små tomater 2 veckor senare. Jättefint har de kommit upp och börjat växa. Och det här är då mina kruktomater som är sådda redan i början på januari. Därför är de så här stora redan nu. Och underbara och fina. Lunta tuli. Ja oli vähän kylmä yö. Tältä se sitten näyttää. Ai. Suurin osa pääsikin jo ulos takaisin terassille. Täällä ne. Nämä kaikki kylmän kestävät kaalikasvit. Pääosin kaalikasveja. Det som är riktigt jätteroligt är att mina kruktomater blommar. Så.
Nu får jag väl snart se då vilken den här var. Är den Vilma med röda tomater eller Venus med gula tomater? För jag har nämligen satt båda och sen kom jag inte ihåg att märka alla när jag flyttade dem. Dags att vispa ner smöret i kaffet och komma igång med en ny dag. Hoppas att du också har dina tomater igång redan nu.